Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur ointresserade av verkliga och relevanta uppgifter från mordkvällen som många grävande personer visar tydliga tecken på. Ingenting får utmana de officiella sanningarna som skulle förklara mycket av det märkliga som har hänt runt Palmemordet under alla år. Precis som Borgnäs vägrar att ens diskutera möjligheten och beläggen för paret Palme träffade sin vän Theo från Kreta, strax före att vittnet Björkman uppfattar att Lisbeth Palme uttalar något på utländsk språk. Uppgifter som alltså står i vittnesförhör, bara dagarna efter mordet från oskyldigt indragna vittnen, väcker alltså ingen direkt nyfikenhet hos en viss skara människor. Vi fortsatte även att fördjupa oss i ett mycket misstänkt fall av okritisk granskning av Palmemordet genom att hitta en mycket märklig utsaga från en före detta statsmedieanställd som härskartekniskt totalsågade en entusiastisk privatspanarförespråkare vid fotknölarna för att hon ville att man skulle fortsätta gräva i Palmemordet. Allt med det oförklarade argumentet om vad som är bäst för Sverige. Något som alltså han verkar vara företrädare för som någon slags självutnämnd språkrör. Man kan verkligen fundera på vad bäst innebär i sammanhanget och som vi tog upp, om det har något med sanningen att göra överhuvudtaget. I denna del kommer vi att försöka följa någon form av röd tråd i avslöjandet av mörkläggningen genom att ta vid där förra delen slutade, nämligen hur MS Media och journalister i Sverige är väl medvetna om vad som hänt, men hänvisar till vad som är bäst för Sverige, trots att befolkningen i stort inte får reda på vad det handlar om. Är det en fråga om översitteri, elitism, eller ren och skär självgodhet, eller för att de tjänar ekonomiskt på det? Oavsett är det i grunden odemokratiskt att inte informera befolkningen om det. Om Sveriges befolkning ska göra välgrundade val i en demokrati, krävs det att befolkningen får möjlighet att avgöra hur de vill att Sverige ska regeras och vilka som ska sitta vid makten. Att tro att man är delaktig i makten innebär bara att man är, eller blir korrupt, indragen och delaktig, och där gränserna för vad som är medmänskligt rimligt suddas ut och leder definitivt ner i mänskligt fördärv. Det är bara nu följa vad som sker i USA, när byxorna förhoppningsvis kommer att dras ner på den djupa staten framöver. Så i paneldebatten vi lyfte fram, där Hutfeldts mästrade entusiastiska toner från en person som gärna ville att privatspanare skulle uppmärksammas, så var ju även Thomas Mattsson närvarande och överslätande drev linjen att polisen i så fall ska sköta en nyuppöppnad Palmeutredning, i så fall. Innan han varm rekommenderade Axbergers bok om hur tokigt allt blev i början av utredningen. Axbergers hemsnickrade mörkläggande narrativ. Axberger som i en annan paneldebatt idiotförklarade vittnen som uppgav att det var någon form av möte vid reklampelaren utanför Dekorima.
som vi fortsätter och fördjupar oss i just Thomas Mattsson denna gång. Nu när vi vet vilken sida han står på, så leder oss in på ett utannonserat ämne som jag lovat att ta upp på kanalen. Nämligen det som har med ordet konspirationer att göra. Lustigt nog handlar en del om det i en tidigare intervju med Mattsson, där han uttalar sig i samband med den så kallade granskningen av Sverigedemokraternas trollfabrik. Ett ämne som vi tidigare gjorde en fördjupning kring när vi konstaterade att det verkligen handlade om ett drev av politisk aktivism från ett komplett synkroniserat MS-mediaklägg än någonting annat. Något som Jimmy Åkesson lyfte fram i debatten, men fick otroligt mothugg kring lång tid efteråt. Något som MS-media vägrade acceptera, att de blivit så påkomna med hela upplägget. Vilket är precis vad man behöver göra, att tydliggöra för alla hur uppenbart det är. Något som Trump gjort länge nu, när han relaterar till fake media. Vi kommer även denna gång titta på ett viktigt klipp med Thomas Mattsson som okritiskt får sitta med en annan deltagare i samma sfär och spyga alla på Sverigedemokraterna och Åkessons utspel innan de kommer in på just den drevande aktivismen. En bit in i klippet kommer ni verkligen höra hur Mattsson drar otroligt stora växlar och paralleller till USA och Trump, där vi nu som följt hela den fruktansvärt smutsiga valkampanjen verkligen förstår att Mattsson är uppenbart avslöjad. Speciellt som det svenska MS-mediaklägget rapporterade ensidigt, vinklat och partiskt i allt som hände runt det amerikanska valet. Så vi har den tidigare chefredaktören för en av Sveriges största skvallerblaskor som läxar upp svenska folket i att det inte finns någon gemensam agenda inom MS-media. För oss som följt valet i USA. Hur Donald Trump och Elon Musk blev uthängda som knäppa dårar som var hot mot hela demokratin, trots att de andra personerna som anslöt sig till dessa visade sig vara otroligt sympatiska och vältaliga. Nu vet vi hur valet gick, och resultatet att folket inte längre tror på MS-medias lögner blir nu sakta men säkert uppenbar, när tittarsiffrorna visar på nya bottenrekord och folk börjar sparkas till höger och vänster. Vi lyssnar på den delen i klippet som handlar om det. Att misstänkta att politiska drivkrafter ligger bakom detta, alltså att TV4 skulle ha en politisk agenda, och så kopplar han samman även övriga medier som har följt upp det här. Ja, och den retoriken, den har han ju faktiskt stått bi hela tiden, samma dag, bara timmarna efter det här så att säga famösa talet till nationen, så gav ju Jimmy Åkesson intervjuer till Anna Hedenmo i SVT och Jens B. Nordström i TV4 i Umeå, och där pratade han om TV4 som den så kallade tv- och nyhetskanalen. Och det är klart att det där är ett sätt att försöka ifrågasätta avsändaren, och man försöker liksom så split, tycker jag, i det så att säga politiska verklighet som vi har i Sverige, där det finns liksom makthavare, de kan man utkräva ansvar för, och i den mediala värld som du och jag rör oss i, där är det liksom självklart att man kan rikta sökljuset mot var helst det behöver göras. För ett år sedan så hade vi en situation, eller kanske till och med drygt ett år sedan, när Kalla fakta granskade andra partier kring partifinansieringen, och då var det ju inte SD som stod i något speciellt fokus. Så att det är klart att journalistiken ska ju vara liksom fri att granska vem som helst, men med den här typen av uttalanden så försöker man ju tala till någon sorts kärnväljare och liksom låtsas som att det sitter några personer på radio, tidningar och tv som har liksom gemensamt bestämt sig för att ett specifikt parti, de är vi emot. Och så fungerar ju det inte, om man vet någonting om verkligheten. Nej, kan du förtydliga det för de som tvivlar i det här läget? Ja, men alltså, man kan alltid föra så att säga, relevanta invändningar mot journalistik. Om du sänder 2 timmar tv, så det är klart att man kan fundera kring dramaturgi, kring ordval, kring hur man presenterar informationen. Likväl som en tidningsartikel eller ett radioinslag kan göras på massor av olika sätt. Men bevekelsegrunderna för en fri och obunden journalistik, det är ju att man helt förutsättningslöst undersöker antingen ett tips man har fått, och då har man ju en konkret tes som man prövar, nästan som en forskare, eller så tittar man som Kalla fakta gjorde här om året på alla partier och ser, följer ni reglerna för partifinansiering? Och så hittar man ett eller flera partier som inte gör det och fokuserar på dem. Det är ju inte så att det förekommer någon sån här konspiration
Där liksom olika medier, public service, kommersiella medier, tidningar, radio, tv liksom enas om någon form av politisk motståndare. Så fungerar ju inte journalistiken. Om vi återvänder till Jimmy Åkessons hårda retorik mot media, att det här är någon slags vänsterkonspiration som vi sysslar med. På vilket sätt förskjuter det debatten i stort, om man till exempel jämför med USA också? Ja, man känner ju här när man hör den retoriken att det klingar ju lite trumpskt i öronen. Att man försöker liksom ställa de oberoende medierna mot det egna partiet och mot de egna väljarna. Det låter ju som att man är en konspirationsteoretiker, tycker jag, när man formulerar sån kritik. Men han vet naturligtvis att han talar till vissa kärnväljare. Men jag tror kanske att den här, åtminstone nyansen i hans reträtt dagen efter, när faktiskt även partisekreteraren använde ord som ursäkt. Och det är inte någon fullt, så att säga, tillbakadragande oppositionen, men man har gjort en förflyttning, och jag tror man inser att om man ska vara Sveriges näst största parti med ambition att bli ännu större, då finns det ju även bland de cirka 20% som röstar på Sverigedemokraterna idag, och de har ju ambitionen att få ännu fler väljare såklart. Där finns det också en massa människor som är kloka, analyserande, som kanske sitter idag i fullmäktige församlingar, som har kanske bytt parti från sig kristdemokrater och moderater. De reagerar naturligtvis på den här hårda retoriken. Och det är klart att väldigt många människor som röstar på Sverigedemokraterna tror ju inte att det pågår någon sorts inhemsk påverkansoperation orkestrerad av medier. Det är liksom så gripet ur luften, så att det bär ju inte sannolikhetens prägel. Som ni hör är det alltså konspirationsteorier är att tro att MS Media så utstuderat och organiserat kan driva politisk aktivism, ett skapat narrativ, för att påverka befolkningar i demokratier via de propagandakanaler som de har kontroll över. Men som nyligen visade sig, så har den amerikanska befolkningen sett igenom det här äntligen, och det är precis vad som behöver ske även i Sverige till nästa val vi har. Så, som vi har snuddat på tidigare, är det nu dags att omfamna och äga anklagelsen om konspirationsteorier, eftersom denna anklagelse om att det är galna tankar är bara användbart, så länge inte sanningen kommer fram. Som vi tog upp, så är det bara att lyssna efter när begreppet slängs ut i luften, att ta ägarskap och ifrågasätta vad någon menar med det. Handlar det om att man vägrar acceptera officiella sanningar runt exempelvis Palmemordet, så är det bara att börja hänvisa till konkreta detaljer. Om någon försöker övertyga dig om att det var en Magnum som användes vid mordet, är det bara att hänvisa till alla vittnen som uppgav att det lät som smällare. De var ju i alla fall vid mordplatsen i samband med att det hände. Vänd tillbaka med en fråga. Varför skulle vittnena ljuga om det? Varför uppger inget vittne något lock för öronen eller någon hörselnedsättning? Säger Axberger att det inte var något möte, så är det bara hänvisa till vittnen vid mordplatsen, som sa att paret Palme samtalade med någon och till och med hur de stod placerade. Ett annat vittne om hur trevligt han uppfattade att de hade. Varför menar du att oskyldiga vittnen skulle ljuga om det? Säger någon att det är de rätta kulorna som hittats, så är det bara fråga varför chefen för Tekniska Rotellen uppgav att de var ditlagda. Tekniker vid mordplatsen säger likadant. Ett mycket centralt vittne som såg hela händelsen i samband med mordet, eftersom han verkligen hade sin uppmärksamhet riktad mot den väntande gärningsmannen, uppgav även att båda skotten riktades mot Olof Palme och inte Lisbeth. Om du påstår att jag ifrågasätter de officiella sanningarna, så får du kalla mig vad du vill. Jag försöker bara få fram sanningen bakom mordet och mörkläggningen. Förresten, allt det här andra som i påstod var konspirationsteorier, som nu visat sig vara sant, hur trovärdigt blir det då att ni fortsätter att hävda att alla avvikande uppfattningar skulle vara konspirationsteorier, utan att man faktiskt granskar beläggen i alla fall? Ni minns väl även nyligen kring Palmemordet, där de nyttiga idioterna runt Palmemordet fick personifiera hela begreppet, när de inte ens kunde enas om vart vittnet Jeppsson stod inne på Tunnelgatan. Att de sedan ska försöka hävda att de är de verkliga sanningssökarna och andra bara är foliehattar blir såklart bara komiskt, när alla bara minns vilket program som handlade om konspirationsteorier och vilka skumma tomtar
som var med och delaktiga. Men är det då bara TV4 och gamla chefredaktörer från skvallerblaskor som är delaktiga i att koppla ihop ägandet av begreppet med det som de inte vill att folk ska gräva i? Det som motsvarar rasistbegreppet är som ska döda alla former av kritik och diskussioner genom en anklagelse som många väljer att försöka förklara bort istället för att förstå hur det används som ett verktyg mot en. Som vi var inne på tidigare så har det använts som anklagelseord. Likadant som rasist används för att skuldbelägga och anklaga någon som har några som helst synpunkter på massinvandringen och den sjuka kriminaliteten vi ser i vårt land idag. Att dra den parallellen är nog det bästa och enklaste sättet att pedagogiskt beskriva hur man med språk och värdeladdade ord kan förhindra nödvändiga diskussioner i ämnen som någon inte vill att man ska diskutera. Så vad kommer allt det här med anklagelsen om konspirationer och konspirationsteoretiker ifrån? Och hur länge har det kopplats och använts för att döda alla mycket rimliga granskningar av Palmemordet? För att förstå en hel del om när och hur det används återkommer vi även till den intressanta tiden när bland annat Sydafrikaspåret och de kockbomben var aktuellt, för att förstå lite bättre av användningen i en viss kontext, i sitt tidsmässiga sammanhang, så tror jag att allt förklaras väldigt bra bara genom att vi går igenom materialet. För att slutföra diskussionen om vad som då hände under perioden 1995 till 1999 när granskningskommissionen arbetade, så var det under 1997 som Palmeskenutredningen försökte överklaga målet mot Christer Pettersson till Högsta domstolen, som helt riktigt inte beviljade någon resning. Under tiden hade Palmeskenutredningen grävt fram en del nya vittnen och som såklart inte hade något med verkligheten att göra. Officiellt ska det sedan bland annat ha handlat om att tiden hade gått för långt för att en överklagan skulle ha skett, vilket bara då var ett spel för gallerierna, i att Christer skulle pekas ut ändå, men bevisningen mot honom räckte inte. Men ingen kunde dock säga det rakt ut, eftersom han juridiskt var frikänd i svensk domstol. Det blev den officiella sanningen att poliser ansåg att mordet var polishjärt uppklarat, vilket egentligen inte var en lögn i och med mörkläggningen, men de flesta syftade då på att Christer Pettersson nog ändå utförde mordet, vilket fortfarande är en uppfattning hos många poliser. Man kan ju fråga sig varför de fortfarande håller honom för skyldig, trots allt som uppkommit efter det. I alla fall kom 1999 granskningskommissionen med sin rapport, och som vanligt var det bara något som skulle lugna allmänheten. Borgnäs gjorde ett stripteaseprogram och sågade den vid fotknölarna. Men inte långt därefter i mitten på mars gör Borgnäs en serie i 3 delar om Olof Palme, där han fortsätter att peka ut poliser, Säpo och högerspöken. Den heter Mannen, Mordet, Mysteriet. Serien sändes i mars under 3 veckor och sedan blir det repriser under sommaren 1999. Lustigt nog finns det även ett program som handlar om mordet på JFK som sänds i slutet av 2003 med namnet JFK, myten, mannen, mordet. Varför det är lite komiskt kommer vi till. Men som mycket annat finns det uppenbara kopplingar till USA och även Kennedy-mordet. Det var nämligen redan där som alla som ifrågasatte omständigheter runt mordet blev anklagade för samma saker. Utpekade och anklagade för att komma med konspirationsteorier. Därför blir det intressant när hela Palmeskenutredningen i början på 2000-talet går på sparlåga och Christer Pettersson ses som den som låg bakom mordet, oavsett frikännande och nekad resning. Det är nämligen så att det är då som böcker skrivs och just konspirationsteorier ska hamras in när det gäller Palmemordet. Under 2006 skrivs en bok som jag menar är mycket talande för perioden, efter att kommissionernas tid är över och många fortfarande har svårt att acceptera Christer som gärningsman. Ta gärna och själv räkna hur många gånger som du hör ordet konspirationsteorier och hur uppläxande och hjärntvättande som detta program i statstelevisionens tjänst känns idag. 18 år senare. Mordet på Olof Palme. Konspirationsteorierna. Titta gärna själva på hela programmet efteråt.
när ni fått reda på hur statstelevisionens narrativ byggs upp för att uppfostra och hamra in. De första 10 minuterna kan ni skumma igenom eftersom det bara handlar om att körsbärsplocka uppgifter som ska låta chockerande och röriga. Som ni fort förstår ska det bara handla om att sälja in de officiella sanningarna om att det är förvirring. Man kan inte tro att det är sant i att alla gjorde misstag och det finns inget att se här. Vi har ju facit om vad som hände den här natten, men de här stackars människorna visste ju ingenting. De verkade så, handfallna. Sedan ska det frågas på ett så förberett vinklat sätt. Trots att allt är så uppenbart att alla blir chockade och överraskade. Vad är det som gör att det uppkommer konspirationsteorier? Märk väl hur frågaren gör en knäppjöksrörelse mot huvudet för att anklaga personer att börja tänka i konspirationer. Vidare kommer förklaringar att det är det dramatiska som leder till vilsenheten. Problemet är bara att Åsard avsiktligt helt undviker att nämna att från början visste ingen att det var statsministern det handlade om. I alla fall inte officiellt. Och därför var det inte mer dramatiskt än en skjuten person på en gata i stan. Det är ju polisernas märkliga agerande innan de skulle ha fått reda på att det var statsministern som är det anmärkningsvärda att ta fasta på. Kom ihåg att boken Inuti labyrinten varit utgiven i ett decennium när detta sändes på statstelevisionen. Märk väl hur det sedan ska hänvisas till kommissionerna som någon form av sanningsframläggande av vad som hände runt utredningen och att det olösta mordet var det som ledde till alla sjuka konspirationsteorier. Att det var hela det bortkastade första året som förstörde allt, när nu Palmesken-utredningen ledde in på konspirationsspåret PKK. Märk väl att Holmér vid denna tidpunkt är död sedan 4 år, så det är nu inga problem att kasta honom under bussen för att sälja böcker och parasitera på mordet. Det var polisen själva som sjabblade bort mordet genom att det begicks misstag, på misstag, på misstag. Ännu en mycket ledande fråga från kvinnan. Är det därför man ska börja tro på en konspiration att det begåtts misstag? Är det inte VM i ledande och vinklade frågeställningar som redan ska antyda att det var just på grund av misstagen som sjuklingarna började konspirera? Åsard fyller såklart på med uppfattningen att man inte längre kunde acceptera en ensam galen mördare på grund av misstagen som skedde. Ännu en gång ska det hamras in att det är luckor och misstag som har hjälpt till att göda konspirationsteorierna. Ännu en gång kommer den mycket vinklade och snäva frågan om vilka övriga konspirationsteorier som har uppstått. Alltså nu är det bara för Åsard att lista alla de spår som då ska vara konspirationsteorier. Självklart drar han upp polisspåret, trots att det fanns poliser identifierade vid mordplatsen och i stan på mordkvällen. Även Säpo dras upp i förbifarten. Övriga konspirationsteorier som dras upp är konflikten Iran/Irak, Mellanöstern eller om CIA hade med det hela att göra, samtidigt som Åsa ler lite brett, som att hör det var tokigt allt låter. För en gångs skull kommer då en relevant fråga om vad det är som gör att man kan utesluta en konspiration. Som Åsard elitistiskt och uppläxande hänvisar till att har man bara kunskap och sätter sig in i materialet så förstår man hur enkelt det är. De som inte ser det är för dumma för att förstå. Utredningsmaterialet, rättegångarna mot Christer Pettersson och de statliga utredningar som har gjorts, så borde alla fatta det. Problemet är bara att det inte stämmer. Bara Palmesken-utredningsmaterialet väcker fler frågor än ger svar. Under rättegången mot Christer Pettersson, med vittnen som blivit lovade pengar, märkligt utpekande av Lisbeth och så vidare, väcker bara ännu fler frågor än ger svar. De tillrättalagda kommissionernas arbete har redan lyfts fram otaliga gånger tidigare, som att de varit bristfälliga och bara fanns för att lugna allmänheten. Nästa mening måste vi spela upp i sin helhet för att förstå vilken riktigt smutsig uppläxning och mästrande som statstelevisionen ägnade sig åt redan 2006. Det här säger nog allt.
Jag tror så här att om man läser grundmaterialet, polisutredningen, rättegångarna mot Christer Pettersson i både tingsrätt och hovrätt och de statliga utredningar också som har gjorts av det här, med så att säga oförfalskade ögon och utan att ha en bestämd uppfattning i början, så är det väldigt svårt för en rationellt tänkande människa i alla fall att tro på att det var en konspiration. Låt verkligen den meningen sjunka in. Innebörden är ungefär denna. Om du som är så okunnig och dum bara kunde läsa allt material ordentligt utan att ha några som helst kritiska hållningar eller uppfattningar, så är du bara en dum och icke-rationell människa om du fortfarande tror på något annat än vad vi talar om för dig, vad du ska tycka och tro. Som vi tidigare tagit upp kan ordet konspiration egentligen ha olika innebörd för olika personer, vilket är en stor fördel för alla som smutsigt använder det som anklagande verktyg, eftersom det är då svårt att veta vad anklagelsen egentligen innebär. För mig är det enkelt. Motiverade sydafrikanska agenter genomförde dådet, men på grund av omständigheterna runt mordet så krävdes en omfattande mörkläggning av mordet av säkerhetspolitiska skäl. Sedan får den som har sin egen definition använda den bäst den vill. Vidare ska det dras körsbärsplockade andra händelser som bara handlar om ensamma galningar. Och att de bara gjort det för att bli kända och historiska. Galningar alltså. När de senare kommer in på Kennedy-mordet så kommer ni verkligen förstå parallellerna till hur morden mellan Kennedy och Palme har mörklagts på liknande sätt. Vid den här tiden så fanns bara den officiella sanningen om en ensam galning, även i Kennedy-mordet. Vilket anmärkningsvärt redan ska hamras in i när redan kvinnan redovisar alla fakta som finns runt mordet och att det till och med filmat och vad personen hette. Avslöjande för hela agendasättandet för hela programmet. Runt Kennedy-mordet finns det så ännu fler konspirationsteorier, eftersom det finns fler oklarheter. Åsard hänvisar till luckor i materialet och motsägelser. Man kan verkligen fundera på om Åsard har läst boken Inuti labyrinten, eller bara de statliga kommissionernas tillrättaläggande rapporter, eller? Sedan kommer något märkligt igen. Den som är intresserad av att konspirera, eller att göra konspirationsteorier om det, har mycket att gå på, en hel del att gå på. Här ska det alltså antydas att om man bara vill hitta på något, än det man blir hjärntvättad att tro, hittar man säkerligen något att gå på i alla de misstag och luckor som finns. Ser ni verkligen inte mönstret på hur anklagande, nedlåtande och dumförklarande som de smutsiga resonemangen är, när de anklagar alla som ifrågasätter de officiella sanningarna? Att man då motsätter sig alla fakta som finns, alla belägg, för att det är knäppa galningar inblandade. Vidare så tvekar inte Åsard att hänga ut amerikanerna för att hitta konspirationer i det mesta som händer, mordfall, krig eller olycka. Som en form av någon slags historisk eller kulturell tradition. Problemet för Åsard är att det på senare år verkligen kommit fram mer uppgifter om alla de krig som USA varit inblandade i genom åren verkligen har varit av mycket märkliga skäl och händelser. Därför blir det lite komiskt att även dra upp detta avsnitt som ett tidsdokument för hur statstelevisionen skulle uppfostra och uppläxa alla som vågade tänka utanför ramen och alltså redan hunsas och konspirationsangripas för det. Sedan vänder sig kvinnan mot kameran för att i den andan komma in på inslaget om de svenska konspirationsteoretikerna med orden: både Kennedy-mordet och Palme-mordet gav upphov till en ny sorts personer som tog sig in i spaningarna, de så kallade privatspanarna, och det var helt vanliga människor som tog sig för att försöka lösa de gåtor som polisen gick bet på. Märk väl. Nu ska det då handla om den här nya sorten av personer. Det är alltså några andra, märkliga, som från början var helt vanliga, men sedan blev helt knäppa. Kanske idag av en annan art. Som visst kallas för privatspanare. Som ska försöka något så konstigt som att ge sig på det som inte ens duktiga polisen klarat av. Vilka knäppjökar!
Låt oss titta på ett inslag, hur de beter sig. Vi får se Gösta Söderström, Fritz G. Pettersson, Sven Aner, någon dam som stickar. Gemensamt för de flesta privatspanare är dock att rättegången mot Christer Pettersson anser privatspanarna vara rena justitiemordet, väl arrangerat för att få tag på en syndabock. Också gripandet av den så kallade 33-åringen anses ha varit ett desperat försök att lugna allmänheten. Vi lyssnar dock på vad de fantastiska Söderström och Aner säger redan vid denna tid. Aner är som vanligt knivskarp i sina formuleringar. Hur mycket tid lägger du ner på det här? Ja, jag lägger väl ner alldeles för mycket tid och kostnader enligt min kära hustru som tycker att jag borde ägna mig åt en hel del andra saker, men ungefär kanske halvtid ungefär. Ja, säg 3 timmar om dagen. Jag är morgonmänniska, jag brukar jobba mellan 8 och 11 någonting effektivt. Vad jobbar du då? Ringer, skriver, faxar, talar med personer, läser alla tidningar, läser alla myndighetsrapporter som går att få ut och så vidare. Tillbaka i det uppläxande programmet ska såklart frågan handla om vilka är de här knasbällarna, precis som de har sett ett naturprogram om någon ny art i djungeln. Men lyssna verkligen på hur översittande Åsard svarar på frågan och han nu formulerar sig. Han är inte intresserad av de här konstiga personerna. Han som är så kompetent, skolad och vältalig är inte intresserad av deras mentala hälsa, samtidigt som han hånler nedlåtande. Med en mycket uppenbar antydan om att de är sjuka i huvudet, men jag kan i alla fall studera på vad de försöker föra fram. Här ska alltså Åsard hävda att han har tagit dessa personer på allvar och granskat deras uppgifter, eftersom de hävdar att de vill bli tagna på allvar. Men när han väl ska redogöra för vad han har kommit fram till, är det såklart bara fabler och berättelser som inte har med sanningen att göra. Ännu en gång i kombination med ett nedsättande hånleende. Även om Åsard får en fråga om hur han kan veta det, så hänvisar Åsard bara slentrianmässigt till att jämföra deras fabler med de fakta som vi vet. Alltså de tillrättalagda kommissionernas arbete. Privatspanarna ska sedan förminskas ytterligare genom att de bara är intresserade av en liten del och inte helheten, som allsmäktig Åsard menar att han har koll på. Sedan följer ännu en lektion i karaktärsförnedrande åtgärder när man angriper sättet som privatspanarna arbetar på genom att ställa frågor och därigenom kasta tvivel istället för att köpa att det bara var en ensam vettvillning. Åsard fortsätter med att smutskasta genom att hävda att de tar fram oklarheter, ställer sig på tvären, ställer frågor, vilket de antids utnyttja effektivt. Men att de då inte köper de enkla bortförklaringarna som Palmeskenutredningen slänger ut hela tiden. Även om kvinnan ändå lyfter fram att de kanske har gjort någon nytta genom att ifrågasätta, så är det mycket tveksamt som Åsard kan instämma i det. Som han säger, i huvudsak så menar jag ändå att deras bidrag har varit destruktiva genom att de bara kommer med osanningar. Allt rundas sedan av att Åsard får föra fram varför han skrivit boken och att det handlar för honom att studera och lyfta fram fenomenet eftersom det blivit vanligare i samhället. Nu ska allt fokus läggas på hur Da Vinci-koden slagit igenom och att i samband med det översvämmade internet finns hur mycket knäppa saker som helst där ute. Men de är så bra att vi då har Åsard som kan studera allt det här och grindvaktande statstelevisionen som kan uppfostra och uppläxa oss om vad vi kollektivt ska tycka och tro om allt det konstiga som händer i vår omvärld. Allt summeras sedan väldigt bra i kvinnans ledande fråga. Men varför duger det inte om man nu säger så? Varför räcker det inte med en enkel förklaring? Varför räcker det inte med att Lee Harvey Oswald kan ha mördat Kennedy? Och varför kan man inte tänka sig att Christer Pettersson har mördat Olof Palme? Här kommer verkligen sedan ett av de märkligaste argumenten fram kring Palmemordet. Att ingen köper det, för att Palme då skulle ha blivit mördad av ett simpelt fyllo. Problemet för Åsard är att vi nu vet hur mycket som gjordes för att sätta dit Christer Pettersson, även om det bara var Ture Nessen som officiellt fick skulden för det många år senare. Det är därför som detta uppfostrande program är så intressant att sätta in i en tidsmässig kontext, eftersom vi vet att det inte stämmer.
Men redan på den här tiden var det redan känt att Christer Pettersson gillade Palme och var otroligt tydlig med hela tiden att han inte ens förstod vad motivet skulle ha varit. Även Kennedy-mordet ska alltså ha varit för enkelt. Eftersom det rörde sig om så kända personer. Det har inget att göra med alla de avvikande uppgifter som kantat morden eller alla de motsägelsefulla utsagorna som inte blir rimliga i den värld vi andra lever i. Om någon nu tycker att konspirationer är lite överutnyttjat i programmet så stämmer känslan. Ord som börjar på konsp förekommer nämligen ungefär 25 gånger i programmet. Japp, det är statstelevisionen som hjärntvättande ska uppfostra dig i att förstå att den som inte tror på de officiella sanningarna är en konspirationsteoretiker. Vi läser beskrivningen av programmet så ni inte missar hur programmet ska säljas in som mord- och konspirationsteorier. Utredningen om mordet på Olof Palme är en av de största i världen. Ändå finns inte så många fler säkra fakta idag än för 20 år sedan. Ett oklart och motsägelsefullt informationsläge är bästa tänkbara mylla för spekulationer. Statsvetaren Erik Åsard har studerat fenomenet konspirationsteorier i historien och benägenheten att se dolda sammanhang och hemliga förgreningar där verkligheten väger för lätt. Mordnattens telefontrafik mellan larmcentral, polisen och andra inblandade visar tydligt på den förvirring som rådde och som antagligen försenade viktiga insatser. Kunskapskanalens Elisabeth Hedborg träffade Erik Åsard för ett samtal om historiska mord och spekulationer. Så om vi ska summera lite i det program vi har tittat på så handlar det om att knyta ihop och klistra på ordet konspirationsteorier på allt avvikande som gäller Palmemordet och även då Kennedy-mordet. Försök att förstå hur det upplagda programmet var utformat i sin röda tråd. Först får vi se bilder och ljud från mordkvällen där alla körsbärsplockade uppgifter bara ska handla om hur ofattbart det som hände var. Att de inte kunde förstå det som hänt. Allt ska handla om chocken och misstagen som sedan är precis det som det frågas om under det efterföljande samtalet. Därifrån förs sedan samtalet in på konspirationsteorier som ska förankras i misstagen och chocken. Och från konspirationsteorierna kommer sedan kopplingarna till den märkliga människorasen med sjukdomsdiagnosen, privatspanare som från början var helt vanliga men sedan förvandlades till monster som kommer med osanna fabler som inte bygger på någon form av fakta. Det är sjuka människor som inte bara kan acceptera den enkla presenterade lösningen att det var Christer Pettersson, ett simpelt fyllo, som sköt Palme. Finns det verkligen någon som fortfarande inte förstår hur statstelevisionen, så vi alla har betalat våra surt förvärvade skattepengar till under alla dessa år, har hjärntvättat oss i hur vi ska köpa den officiella sanningen om mordet? Och så fort vi har en avvikande åsikt om detaljer eller vägrar köpa det hemsnickrade narrativet så blir vi stämplade med konspirationsstämpeln. Jag tycker verkligen att detta program ramar in väldigt mycket av det som lyfts fram på kanalen, förutom att det även är intressant rent tidsmässigt, när det bara var några år kvar tills mordet skulle preskriberas innan det förändrades. Men det dyker vi ner i nästa avsnitt.